Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nasdagatan 13 i Örebro. Arne, landslagsuppehåll just nu. Eh, först och främst, hur har veckan varit så här långt? Nej, men två, två träningar hittills. Då åker jag ju då ikväll tänker jag då, och eh, reser med laget imorgon. Ska det ska bli spännande. Landslagsuppdrag för dig. Norge är igång igen. Om vi börjar där, hur, hur är läget i, i norsk ishockey? De, var, de började faktiskt i december gjorde de, förra året, så fick de in lite, någon sponsor som chippade in lite. Men tanken från början var ju att vi skulle vara igång i, i februari nu, så det är ju som planerat. Men såklart lite tråkigt att det, att det är som det är, men jag tror att de har fått lite ordning på grejerna igen. Det tror jag. Vad är det för matcher som, som står på schemat här under veckan? Det är Frankrike, Österrike och Danmark som, som är där borta. Sen vilken match vi börjar med, det, det har även jag dålig koll på. Det får vi se. Din egen form, Darren, är stark förra, förra veckan med, med två, två vinster. Vad, vad säger du de om den egna formen? Eh, nej, men jag tycker det funkar bra just nu. Eh, det är ju liksom att göra lite samma saker som man alltid gjort, men jag tycker jag kan lita på dem runt om, Jag tycker vi har eh, fått ihop ett oerhört bra försvarsspel nu senaste matcherna. Och, eh, Tycker det är kul att vi även då får betalt i, i form av de här jämna eh, vinsterna. Där det eh, kanske står 1-1 länge eller 2-2 ändå kan få över det till vår fördel. Så det känns jättebra och då är det också lite skönare känsla nu i, i det här uppehållet. Så vi kan gå in med lite hård träning men ändå känna att vi har fått med oss lite poäng på slutet. Ja, men du är inne på det här, vi har varit väldigt tajta eh, bakåt. Vad va är det vi gör bra som, som lag defensivt? Ja, du... Jag har dålig koll på det tekniska, eller det taktiska, men jag tycker liksom att det, det som jag ser det är att jag tycker vi är aggressiva. Jag tycker vi tar puckarna på oss. Vi, vi vill verkligen hjälpa målvakten där bak och lika liksom för min del om, om man släpper en retur, då är vi där och, och städar undan direkt. Och det är ju sådana saker som jag, att jag vet att jag kan spela lite hårdare eller spela lite lugnare. Att kunna läsa av situationen lite bättre. Så jag, jag tycker att man har fått en större tydlighet kanske där bak och det, det är kul att se. Det är tajt i tabellen. När vi tuggar igång här nästa vecka så blir det tätt med matcher också. Hur ser du på vår avslutning? Det ska bli, det ska bli kul. 12 matcher kvar tror jag det är och det, det går ju undan. Det är ju en dryg månad kvar så det, det gäller att man liksom hittar sitt, sitt bästa spel nu. Och jag, känslan är att vi har en bra, bra känsla i gruppen och att vi alla är redo för för slutspurten och jag tror att fortsätter vi spela som vi gör nu då har vi all chans att kunna ta oss till slutspel och göra det bra där också. Så det, det är, men det gäller att ta match för match. Börjar där på tisdagen. så det är en bra känsla som sagt. Härligt Arne, trevlig, trev, trevlig resa till, till Norge och kör hårt här under veckan. Yes, tack.